Många har säkert saknat väldigt mycket och är otroligt sugna på att komma tillbaka såklart. Men vi vet ju också att många, inte minst ledare, aktiva som ändå kanske har varit lite tveksamma innan och verkligen har fått kriga under en lång tid och inte fått göra det som de kanske älskar eller tycker om väldigt mycket. Kan tappa lusten eller hitta andra saker. Så att det är klart att vi ändå tror att det blir svårt att få tillbaka alla direkt. Några kommer absolut komma tillbaka, men en stor massa tror vi att vi ändå får kämpa hårt för att tillsammans för att locka tillbaka. Men våra övergripande målsättningar från vårt perspektiv är ju att komma tillbaka till där vi var tidigare egentligen från 2019 som är det normala året som vi mäter mot. Så att vi pratar om att 2023 vill vi vara tillbaka på samma antal aktiviteter vad gäller deltagare, aktiva, ledare, elitaktiva, den typen av så att säga mål att vara där vi var egentligen. Sen får vi gärna hinna det tidigare, men vi ser det som realistiskt kanske att sikta mot 2023 ungefär. Från oss som stödorganisation så har vi ett antal olika områden. Vi behöver ju såklart på den övergripande nivån jobba mot staten och regering för att få pengar helt enkelt. Vi behöver ju ha medel för att kunna kicka igång och verkligen köra den här återstarten över lång tid. Det räcker inte med ett år, utan det är flera års arbete. Så det är en viktig del. Sen behöver vi stödja våra medlemmar, våra förbund. Det är de som har föreningar och de aktiva inom sin verksamhet. Så vi behöver stödja dem på bästa sätt. Och det gör vi på olika sätt såklart. Inte minst genom att vi är en samordnare. Vi har några mötesplatser där de också får diskutera okay, hur jobbar vi med återstarten nu? Vad behöver göras? Vad kan vi lära av varandra? Så där är vi ju ett viktigt stöd. Ja, men det stora medskicket till alla som finns med inom idrottsrörelsen är ju att varje liten insats betyder väldigt mycket. Nu har vi ju så att säga tappat både ledare, funktionärer, aktiva och allting. Så att vi vill ju verkligen få tillbaka varje minut, varje ideell timme som går att lägga där ute är ju oerhört värdefull för våra föreningar och våra förbundsföreningar såklart.